Og velkommen til Destroyer Live nummer 10! Der tok vi den! Denne gang så blir det litt adlib, for vi sliter med å få tak I Magnus. Ja, det litt tekniske problemer kommer ut på internett, så ikke det sånn. Så at, det virker som vi ikke har internett I Göteborg. Nei. Så at ni som känner att ni vill ha internet I Göteborg, fixa det nu så Magnus kommer med. Ja. Det sånn der petition online eller noe sånt hadde vært greit, så det vi vil ha internett I Göteborg også. Ja. Så grunnen til at vi må ta opp I dag det vi tar opp en dag før vi pleier det, på grunn av at jeg skal bort I to uker. Ja. Så da, og det jeg som stort sett tar opp ting her, så og fikser alt, så det blir litt vanskelig ellers, så sånn det bare. Og realiteten at etter hvert, nå har vi jo tatt opp hver uke en stund, men etter hvert nå så har vi begynt å planlegge å ta opp hver 14. dag. Ja, det ganske lagom, tror jeg, for at det, det hinner hende litt mer også på två veckor istället for at varje vecka så. Ja, og både jeg og Magnus har jo familie også, så det, vi skal liksom prøve å få gjort litt annet enn å bare sitte og prate kiss også. Jeg forstår det. Men... Ja. Hvordan har det vært med deg siden siste sending? Ja, det har vært jättebra. Jeg har vært ute på lite semester, lite I Normandie og gjort lite militærhistoriske besøk, kan man säga. Jeg har bland annat köpt en sån här. Ah, the famous kiss clicker. Ja, kiss clicker. Ja. Finns bara en kiss clicker I hela världen. Det gör det. Ja, det är den här. Nej, det är en sån här clicker som användes när fallskärmssoldaterna landade mitt I natten med sina fallskärmar, så använde de det här för att komma I kontakt med varandra. Så gjorde de så och sen så fick de förhoppningsvis ett svar någonstans. Kul. Och sen hade de något form av lösenord för att kunna liksom få kontakt med varandra. Ja, kult. Yep. Så vi må bara tacka för all de positiva tillbakemeldingen vi har fått efter episoden vi hade med Carl Linnaeus. Det var kjempegøy. Jag syns selv om vi hade massa tekniska problem så syns jag faktiskt episoden blev rimligt bra. Ja, absolut. Ja. Og, så han velkommen tilbake når som helst. Og etter hvert nå, etter de 14 dagene her, så skal vi prøve å få inn litt flere gjester og sånn etter hvert. Og Magnus drar på ferie når jeg kommer tilbake, så da blir det jo meg og deg et par ganger igjen, antageligvis. Ja, absolutt, absolutt. Jep. Det ingen problem. Nei. Så, jeg mener, det har jo ikke skjedd så utrolig mye denne uka her. Det nye batchen med vinyler har jo kommet, men det har jo ikke du eller jeg vel fått enda. Magnus har tydeligvis fått noen, men det hjelper oss andre så lite. Det jo Paul Stanley med I dagens nummer og dagens nyheter. Kult. Den kjente svenske morgentidningen. Det et intervju eller bare artikeln? Det en blanding, kan man säga. Vi skal se hvor den någonstans. Ganska bra. Det är då så ett uppslag. Kult. Ganska mycket så här standardsvaren då från Paul. Det är sånt vi har hört förut den senaste månaden eller två månaderna sen boken kom, så att det var väl inget speciellt så, men det är ändå kul att den uppmärksammas så mycket I en svensk tidning. Ja. Det är ändå en väldigt seriös morgontidning dessutom, så att det är kul faktiskt. Absolut. Så for min del så har det ikke egentlig vært sånn veldig mye. Jeg har fått litt forskjellig på vanil. Jeg har fått den europeiske hadde jeg først, og så tyske, og nå har jeg den amerikanske. Hva skillnaden? Nå har ikke jeg sprettet den enda, så jeg vet ikke, men det mye mindre klistermerke da. Det et veldig lite klistermerke oppi hjørnet her. Ja, det bra, det fint. Det fint. Så... Jeg husker ikke hvem av dette er. Israeli Anomaly Blue Vinyl. Coolt, det noe til å vekk. Green Vinyl. Coolt. Og Revenge Blue. Nå den eneste Revenge-utgangen som jeg skal ha tak I, som jeg mangler, den europeiske som kom I 2019. For da kjøper jeg, da var jeg på CD-rush allerede, liksom. Just det. Den ganske svår å hitte, faktisk.
jag har sett den gå för runt sån 500-600 kronor. Så dyr alltså. Ja. Så hvis någon har lyst att sälja man billig så är det bara hör av sig. Bara en siffra. Och nej, men vi har ju kost oss nå för när vi inte fick tag i Magnus. Vi har haft lite sån kiss-sang här och sånt, så ja. Vi ska lägga vi en liten kiss-sang på slutet av sändningen här, så det ja, så det får bara komma igenom allt. Ja, så och det är ju egentligen Magnus som plejer att hålla oss i öra här, så hur gott vi två grejer där alene, det är lite svårt att se. Ja, det är det. La oss gå till första ämnet. Nå skal vi gjøre det som vi hadde bestemt skulle være hovedtema i dag. Og hovedtema skulle være: hvis det brenner hjemme hos deg, hvilken du har like mye angst for ja. Som meg, tenker jeg. Hvilken skive er den du ville den skiva du ville redde av alle Kiss-skivene dine? Og hvilken hadde du nesten latt bli i flammene? Låt det brinne opp. Ja, ja, ja. Så nei, tanken var litt at at det viser litt hvor at vi har relativt forskjellig smak når det gjelder skiver da, men det kommer ikke til å vise seg så mye når Magnus ikke her, for han jo liksom the odd man out. Det sant. Det sant. Det det. Det Magnus som merkelig. Han snill, men han merkelig. Men jeg tenkte, hva synes du vi skal begynne med? Den kissen vi liker minst, eller den vi liker best? Jeg vil bare si en regel. At hvis du velger en liveskive som den som best eller dårligst, så vil jeg ha en studioskive også etter. Jeg velger ingen liveskive. Ok, jeg kommer til å velge en liveskive. Så det ikke som best, men som dårligst. Det kanskje ikke så vanskelig å skjønne hvem det men det en annen sak. Min favorittskiver over alle de andre Kiss-skivene, det BOM! Ok. Hot Chanel. Bra val. Det en skive som veldig mange kritiserer for lyden, men jeg synes den jeg elsker lyden på den. Jeg greier ikke, så ok, det komprimert, og det låter veldig spesielt. Men på en annen side så gjør det at det Kiss låter på den skiva som det ikke gjør på noen annen skive. Jeg tycker Kiss låter väldigt råa på den skivan, det er veldig godt sound, så kan man säga. Ja, det er mye mer, det er mye tyngre, det er mer, jeg får litt mer sånn Sabbath-vibe enn det jeg får av Kiss ellers. Det er liksom først og, Kiss og Dress to Kill er mye mer sånn streite rock'n'roll-skive på en måte. Og personlig så er jeg vel egentlig også en sånn mer rock'n'roll person enn det enn jeg metal på en måte, men jeg ligger sånn i skjæringspunktet. Men på den skiva bare funker alt for meg, og jeg synes ikke det en forbannet låt her som i nærheten av svak. Jeg synes alle låtene helt perfekte, og jeg synes faktisk noen av de låtene de aldri har pleid å spille faktisk det beste. Sånn som Old Way og Strange Ways og Coming Home. Spesielt side 2 synes jeg synes den hakket sterkere enn side 1. Og så er det en fantastisk cover. Ja, den heftig faktisk. Ja. De her bildene på baksiden også gillar jeg, det jeg tycker de fräcka. Ja, ja, og spesielt siden du har sett så veldig lite av den sessionen i det hele tatt, så bare blir det enda mer spesielt. Det hver gang det popper opp et bilde fra den sessionen, så det sånn at wow, dette jo skitkult. Ja, og jeg gillar bildet på Gene der også på baksiden. Han, jeg vet ikke, den ser så udda ut. Han har liksom aldrig, han står og holder en bägare og sen så, jeg vet ikke, gjør han ikke det? Jo. Men du skjønner jo også godt hvorfor det dyphetsa, da, for bildet tatt ut i bakgården på jeg vet ikke om du har sett det ene bildet som har blitt postet på Facebook av og til, hvor du ser akkurat han står med samme utstyr og fakkelen. Da ser du at det en søppelkonteiner bak han. Amen. Så,
Nei, jeg bare synes det helt fantastisk. Jeg bare håper en dag alle disse bildene fra den session kommer ut, for jeg synes den så fantastisk. Det samme forsiden. Jeg holdt på, jeg vet ikke, så du det, den episoden med Three Sides of the Coin, når de gikk gjennom alle coverne? Nei, det mister du. Nei, men det liksom når Mike Branwell begynte å kritisere det at det var et sort-hvitt bilde. Okay. For meg er det noe av det som gjør det coveret magisk, det det som gjør det mystisk, det det som... Så, og Norman Seeff, han som har både tatt bildene og designet coveret, han har bare gjort en knalljobb, spør du meg, altså. Det... Og så tycker jeg at det snyggt også på Håten Helle-omslaget, at de så tett ihop medlemmarna også. Ja, ja, ja. Det en veldig snygg bild så liksom, det veldig, ja, det snyggt. Men den sessionen i det hele tatt er det veldig mye kult da. Mm. Det jeg fikk for, det begynner å bli mange år siden nå, men jeg fikk et sånt sett med mange, ja, det vel egentlig bare kontakt sheetsene som alle de, nesten alle outtakesene fra den session. Men det veldig kornet, og det ikke spesielt bra kvalitet på det jeg har, men det jævlig mye kule bilder. Mm. Og det ikke den session hvor Ace har halve ansiktet sminket. Nei, for det du har funderet på, for den session emmer de aldri, va? Nei, de brukte den på... Det er en reklame for Hotline Hell. Det stemmer. Ja, hvor du ser dem bare fra siden. De tok aldri bildene med. Nei, og alle stod i jeipa og sånn. Men det, også den session der det mange kule bilder, men så klart ikke så veldig mye av Ace, siden han hadde halve ansiktet... Precis. Ødelagt. De er veldig roliga, de alternativa bilderna när just man ser Ace när han har bara halva sminkat och alla möjliga bilder liksom så. Det ser ganska kul ut så. Men det virker som de har det utroligt morsomt när de spilt in, nej när de tog under den session då. Så jag tvivlar inte på att de gutta sammen som band de första åren där hade perioder hvor de faktiskt hade det jävligt gøy sammen altså. Ja, det verkar så. Ja. Absolut. Med facit i hand så kan man verkligen säga så. Så ska jag komma till den värsta, men jag kan nämna först att hvis jag ska välja ett studioalbum och ha som det dåligaste Kiss-skiva, så kommer jag dröna med Animal Eyes. Animal Eyes. Ja. Varför då? Nej, alltså för mig så det är liksom jag Den første nye Kiss-skiva jeg kjøpte var Dynasty. Andre, yep. Unmasked, The Elder, Creatures, Lick It Up. Mm. Og så fikk jeg Animal Eyes, og det, selv den gangen, de eneste låtene som egentlig fungerte noe særlig for meg, jeg synes det en låt der som enorm, og det I Had Enough Into The Fire. Min favorit från den filmen. Ja, men den kunde lika gott varit på The Elder, den kunde lika gott varit på Lick It Up. Och fantastisk låt. Och det är ju den enda låta på den skiva hvor Michael J. Jackson har skrudd lyden på trummorna. Mm. Så det hörs väldigt gott ut. Jag syns resten av skiva, jag syns Thrills in Night är en grej låt. Mm. Jag syns Heavens on Fire egentligen är en grej låt, även om jeg er egentlig mer enn leiden, hvis du sier sånn. Men resten av skiva, det holder Under the Gun, for eksempel, synes jeg bare en ekstremt masete låt, altså. Jeans låter jo ganske dårlige på den skiva, det måste jeg holde med om. De her Murder in High Heels og hva faen heter de mer? Du kommer ikke ens på hva faen låten heter. Hva heter låten? In the Cities... While the city sleeps... Det är riktigt dåliga låtar, alltså det är inget bra, jag kan hålla med om det, men jag tycker ändå att Animal Eyes är så dåliga, alltså. Ja, man kan vända och vrida på allt, men ja, men för mig har det också med att jag efter att jag syns Lick It Up var helt fantastisk. Så och efterkant så syns jag kanske inte Lick It Up är så bra som jag syns den gången. Men for meg var Animal Eyes en utrolig nedtur etterpå. Han har aldri greid å vokse opp for meg på heller. Samtidig, Mark St. John synes jeg er en total feil gitarrist for Kiss i dag. Ja, det er sant. Og sen hadde du grejen at på Lick It Up så hadde du Vinnie Vincents låtskrivande også. Ja. Det er klart at det merkes jo på Animal Eyes at han har lämnat bandet.
Ja, ja, drømmescenariet mitt for 80-tallet hadde jo vært at Vinnie hadde fortsatt å være i band og fortsatt å skrive låter. Ja. Og jeg tror hvis Paul og Gene hadde greid å svelge litt kameler, så tror jeg det hadde skjedd. Ja. Så i stedet for, ok, vi fikk en brød. Jeg synes første Vincent Invasion-skiva er rimelig bra, og jeg synes Fleischmann er en grei vokalist, men når du endte med han der Mark Slaughter, da var det slutt. Ja, det er ja. Ingen bra. Men den som jeg synes at det skulle komme med, den som jeg synes er dårlig, enda dårligere enn den da. Og den her synes jeg faktisk er veldig mye dårligere enn Annalise også. Det er... I hate it. Ok. Det er sånn helt ok, på en måte kanskje det redda litt at Chris fortsatte, men det er en sånn idé som ikke fungerer for meg i det hele tatt. Altså, jeg synes den er hakket dårligere enn SMN, S&M med Metallica, og den synes jeg heller ikke fungerer. For meg er den eneste sånn der orkesterskiva som har virkelig fungert, det er liksom for Deep Purple, men ja. Der hadde du musikk som var skrevet i orkester, det blir noe helt annet. Sen var ju Kiss i ett lite speciellt läge när de gjorde den här skivan också, för att Peter hade kommit tillbaka till bandet och Tommy var ny medlem i bandet. Det var liksom en väldigt konstig tid egentligen med Kiss. Ja, ja. Så kan man säga. Så, nei, jeg skal si så at det jeg synes er kult med en skiva er at du fikk Great Expectations, som du ikke har noe annet sted. Det er en av de beste låtene på den skiva. Ja, men jeg må innrømme at jeg hører aldri på den lenger, og de få gangene, jeg hørte jo gjennom den Kiss 40 som kom da, og så jeg satt og hørte gjennom hele, og så kom, nå husker jeg ikke hvem låtet var engang fra Symfony. Mm. Ja, nei, det spiller ingen stor rolle, men det var bare sånn skip. Ja. Det var, og DVD-en er jo enda verre. Det er jo... Nei, men jeg tykker, er det noen som jeg liksom gillar derifrån, eller tittar på derifrån eller noe, da er det Great Expectations. Den er riktig kul, tykker jeg. Ja, jeg tykker ändå at det er en bra versjon når de har kören med på scenen og alt sånt der. Jeg kan liksom köpa det, om man säger så. Jeg tykker det funkar riktig bra. Jo, men det er sånn de burde, når de skulle kjørt det greiene der, så er det sånn de burde gjort det. Ikke kjørt en vanlig Kiss-konsert med... Og så opp og til kalle det Alive 4, da. For at jeg var jo på nyårskonserten i Vancouver, på Millennium-konserten der. Og det skulle jo vært Alive 4, egentlig. Ja, ja. Kjøpte jo sånne trøyer og caps og greier, og de står det Alive 4 på, allihopa. Men det ble jo ikke så, så at det er litt skumt. Ja, men det er jo ikke den du får som... Det er jo ikke den som kom på LP nå, heller. Nei. For jeg husker selv i Halden i 2002, var det ikke det? Da fortalte jo Eric Singer at han hadde vært inne i studio og spilt... Just det. ...på noe av det greiene her. Just det. Så... Mm. The Millennium Concert with Eric Singer. Precis. Blir vi förvånade? Nej. Nej. Men for meg er det, de har fikset på alt mulig annet, hvorfor skal de ikke fikse på det? Absolutt. Så har du fått hørt gjennom Kiss 40 nå, eller? Nei, jeg har bare lest om det, jeg har faktisk ikke hørt noe fra meg. Jeg så med låtlisten någonstans på nettet, så at jeg, men jeg har ikke hørt noe fra det. Nei, for jeg er ikke den som er mest glad i sånne samlealbum og sånt, men jeg synes det var riktig kult, ja. Bortsett fra jeg skjønte ikke hvorfor demo var sånn av God of Thunder, var det? Nei. Og... Sen var det Crazy Nights fra Malmö, var det ikke det? Jo. Crazy Nights 2010 var det fra meg. Ja, men det synes jeg var kult. Det er jo første gang du får den live-versjonen av den på en skive. Og det er en av de få Kiss-låtene fra Crazy Nights som jeg egentlig synes det er kult at de spiller fremdeles. Den fungerer veldig bra sammen med resten av setet eller sånn. Og man merkte det på den turnéen når man så bandet i England, så merkte man hur stor den låten fortfarande er der. Ja. Det var en helt annan respons på Crazy Nights i England än vad det var i övriga Europa, om man säger så. Så det var väldigt, väldigt skillnad faktiskt. Ja, hvordan med God Gave Rock'n'Roll 2 då? Det var samma sak med den. Man fick också väldigt mycket mer respons
och Englands beningar när vad de fick liksom ja på övriga Europa på något sätt. Det har aldrig skönt varför den blev en hit i England. Nej, det är jävligt konstigt. Du kommer ihåg det här programmet, vad heter det? Det var någon sån här videoprogram. Kommer inte ihåg vad det hette, man fick rösta. Man fick rösta fram. Okay. Då var den ju topp hur många veckor som helst. Den låg ju topp nästan hela tiden och det var väl en anledning till varför de kom över 92 tror jag och spelade England. Just att den blev en sån stor hit den låten. Väldigt rart alltså. Konstigt. Det är liksom inte den typiska hitlåten. Den här passar liksom inte sån extremt bra på slutet av konserten heller, syns jag, för det är liksom inte sån upp tempo. Nej, den sänker tempot väldigt mycket i konserten, så att nej, det passar inte. Ja. Men over to you. He's back, the man behind the mask. Okej, okay, yes. Alexander. Då ska jag snacka lite om vilken som är min favoritplatta och min minst, vad ska man säga, den värsta skivan, sämsta skivan. Mm. Min favorit, det kan faktiskt inte bli någon annan. Egentligen borde jag säga Destroyer, för att det var egentligen skivan som fick mig till att liksom bli ett super Kiss-fan så. Men det finns faktiskt en skiva som är smäller lite högre och det är denna. Wow! Det här råkar vara den japanska utgåvan av skivan. Ja. Ja, det är faktiskt den skivan. Och även turnétröjan i bakgrunden här. Vad är det som får dig att rangera den högre än Destroyer liksom? En intressant fråga. Jag tycker väl att soundet på skivan alltså. Och som jag kanske var 7-8 år när jag hörde den här första gången, den här plattan. Och just det trumljudet och tyngden i skivan alltså. Det sticker ut väldigt mycket. Jämförelse med många andra Kiss-skivor. Och som du var inne på förut, Michael James Jackson har varit och skruvat på skivan. Och jag vet inte riktigt, det är en tyngd i den här skivan som jag gillar väldigt, väldigt mycket. Och så finns det naturligtvis väldigt bra låtar också. Jag menar, du har ju Creature of the Night, och liksom War Machine, du har I Love It Loud, du har Rock and Roll Hell tycker jag är en väldigt bra låt. Nej. Så att jag höjer faktiskt den till min favoritskiva. Så då har du en med mig att det inte har några fillers på den skivan i det hela? Ja, jag tycker faktiskt det. Jag tycker faktiskt det är genomgående bra låtar. Och jag är även ett stort fan av hela den perioden, måste jag säga. För att den är ju lite speciell, den perioden. Jag menar, skivan den floppade ju ganska rejält i USA. Mm. Vad jag fattar som. Och turnén gick ju inte sådär jättebra heller. Så att det är en favoritperiod faktiskt. Jag tycker det om den. De är väldigt snygga också. Rent estetiskt tycker jag den är väldigt snyggt. Man ser på tröjor och såna grejer och sånt. Och omslaget är helt magiskt tycker jag. Men när jag var liten och såg detta. Jag menar, det var helt, helt fantastiskt tyckte jag att det omslaget var. Ja, jag syns det är helt extremt. Eller sånt som vi chattade lite om på Facebook. Alltså att det är liksom... Så länge Dennis Wallach hade designen för Kiss så var det på ett helt annat nivå än det har varit efterpå alltså. Ja. Så att det nej, som sagt var hela den perioden är ganska speciell just för att det gick inte så bra för Kiss då. Och sen är det samma sak där, man skulle gärna vilja se en hel spelning professionellt filmad ifrån den turnén. Det finns ju bara med Rio-spelningen eller spelningen, men den är ganska tråkig egentligen och det var inte liksom, det var inte den riktiga turnén heller. Utan det var ju liksom någon form av fortsättningsvariant på turnén. Ja, du har ju också Paolo då. Ja, San Paolo finns ju också. Men jag skulle vilja se en hel spelning professionellt filmad ifrån USA-turnén. Det har varit väldigt kul. Ja. Det har varit väldigt roligt faktiskt. Ja, jag syns till med den här... den som har bootleg-videon från Montreal. Selv det som är så långt unna är kjempekult liksom. Den är bra, så finns det även en hel del nyhetsreportage finns ju också från den här turnén. Ganska mycket faktiskt. Det har kommit fram rätt många nyhetsreportage nu som finns på YouTube. Så det kan man söka på. Det finns väldigt många faktiskt. Ja. Och det har väldigt mycket att göra med de här religiösa protesterna också. Alla de brände Kiss-skivor och allt sånt där. Det var ju under den turnén. Ja, det var faktiskt nog så mycket på TV. För jag har närmare 2 timmar först för att promoturnén. Här i Europa så har jag väl nästan runt 2 timmar från USA och så. Egentligen så var det mer på TV då än det var på 70-talet. Absolut. Och sen är det intressant också som du säger just det, att det finns egentligen 2 Creatures of the Night Kiss. Det finns ju en Creatures of the Night Kiss med Ace och så finns det ju en med Vinny.
det är ganska intressant också. Så att det är ju lite, lite speciellt det där egentligen. Både när det gäller fotosessions och allting så. Att det finns, ja, det finns två olika varianter av bandet på samma skiva. Men det är också att när du tänker på skiva där, det som alltid har fascinerat mig med coveret där, att det är så otroligt lite outtakes från det skjutet där. Ja. Finns ingenting nästan. Jag har aldrig sett någonting. Ja, det var det var på Facebook nå, det ett av bilderna, för det antagligen så är det klipp och lim det bildet där, och det jag ska spöra Dennis när jag träffar honom igen i august. Men och han har ju faktiskt det är ju det coveret där som Rock and Roll Over och Destroyer han är mest stolt av, men egentligen så tror jag han är mest stolt av det på grund av att det är det enda han har lagt helt själv. Mm. Och sen är ju den här promotion affischen är jäkligt snygg också när de står på klippan, Kiss. Ja. Hottest band in the world. Den är så jäkla snygg den affischen. Ja, helt enig. Och där finns det faktiskt en outtake med bild av Bar Jean. Okej. Men där hade ju faktiskt jag tror det är första idén till coveret. För det var meningen att det skulle stå en slags sump där det var slanger och sånt som sånt svämte runt, men jag tror inte det helt det. Men så har du också det där sessionbildet där de står, där det var en poster för i okej också, det där med trummesätt och sånt. Och hur det passar in i hela grejen, det är jag inte säker på, alltså det ska jag undersöka lite närmare, och så ska jag masa lite på denne, så ska vi se om han inte kommer att prata med oss här en gång. Sen är det lite intressant att det finns en osminkad reaktion av den här skivan också. Ja, och det, jag syns faktiskt det coveret är nog så bra. Ja, absolut. Det visar liksom Kiss vid den här tiden väldigt, väldigt bra på något sätt, hur de såg ut och allting. Så kanske de hade kunnat göra den här baksidan lite bättre, men det är som det är. Ja, det värsta att alltid så har jag varit sån där, för så tänkte jag sån där, nej det är rumpa till Paul har jag alltid tänkt. Ja. Men faktiskt han Vincent De Grelando som jobbat som Dennis Wallach, han hade faktiskt en egen sån, vad kallar du den, audition. Hvor de, med damer for å finne den riktige rumpa til bakcoveret der. Så det, alle kan stole på at det er ikke rumpa til Paul dere sitter og kikker på det bildet. Det er faktisk en dame. Okej, det har jeg alltid trott at det var Paul faktisk. Nei, det er rumpa til en dame. Så det coveret ble plutselig litt mindre gay med en gang. Ja, det blir det faktiskt, ja. Jag måste säga. Och det är inte något gärnt med det, alltså, men det är liksom det borde varit en version till de som liker det och en till de som liker det. Eller hur? Ja. Men sen var det lite så här konstigt när man var yngre och började samla på skivorna, så fattar man inte det liksom att det fanns två Creature of the Night. Nej. Det var väldigt så här förvirrande liksom så här, och jag kommer ihåg att det var en kompis som sa, ja men Creature of the Night, den har jag. Har du den liksom? Så kom jag hem till honom och så hade han den här. Och jag hade den vanliga Creature of the Night, och då tänkte jag, vad fan är det här? Liksom, och så började vi titta på låtarna, och det var liksom precis samma låtar, vi fattade ingenting. Så det var lite kul så. Men man förstår väl att skivbolaget ville väl ge den här skivan en andra chans. Det var väl så som... Ja, men jag tror faktiskt, sånt som jag har skönt att initiativet faktiskt kom från Gene och Paul på grund av att på grund av att de syns plata var så pass bra att den förtjänte att sälja mer än den hade gjort. Och att det kanske var en möjlighet för att de ville sälja mer hvis de puttade utsminkat cover på den. Ja. Kanske liksom, okej, de tänkte säkert sånn att det var kanske det sminkat coveret som förhindrade han att sälja mycket i utgångspunkten. Något som jag bara tror är tull, men... Mm. Så... Nej, det är en fantastisk skive. Den sliter nog med att komma in i nummer. Ja, var ska jag placera den? Nummer sån 7-8 eller något sånt, men inte. Men den är i och för sig felfri. Den för mig så blir liksom de bästa Kiss-skivorna är sån. Det är bara liksom någon är enorm och någon är väldigt bra liksom, och den som är väldigt bra kan vara felfri den också. Det är bara att det andra är bara ännu mer extremt. Ja, absolut. Det är ju en ganska tung linje om man säger så i mellan skivorna liksom, och du har ändå ett visst antal skivor som ligger väldigt högt upp. Ja. Och skilja dem
skivorna åt är ganska svårt egentligen, men det som jag sa tidigare, det kunde lika gärna varit Destroyer egentligen, men jag väljer Creature of the Night för att den är väldigt, väldigt speciell för mig. Och som jag sa tidigare, hela den perioden är väldigt speciell tycker jag, och väldigt, Kiss var väldigt snygga på den här, rent estetiskt så ser det väldigt snygga ut. Så det är mitt ja. Val. Och själv Vinny med sminke efterpå syns jag så kul ut under den perioden. Ja, det också, absolut. Det var alltså grej nog ut med utan smink och så länge han var i Kiss, men det var en sån där, Sen så tycker jag det finns en hel del snygga bilder han hade med också. Jag tycker att om du kommer ihåg det här promofotot, svartvita promofotot på Kiss, det som även nämndes till den här botväggen, Anniversary Tour. Ja. Den bilden tycker jag är riktigt, riktigt snygg. Jag har alltid gillat den bilden. Det enaste som irriterar mig något sinnssykt med den fotosession som är den som de har brukt mycket av in i 10th Anniversary Tour turnéprogrammet är det där mittsidebilden. Tunga till Gene. Ah, okej. Okay. Mm. Den som har varit med paintbrushen där och så det är liksom han har aldrig haft så lång tunga, han har varit nej, han fram med tungan är på här sånt. Ja, visst, det ser helt konstigt ut, jag håller med. Det gör det. Så där har det rätt bara ödelagt ett väldigt bra bilden för alla de outtakes som där har det ju faktiskt varit en del outtakes ut på nett och det är skitkul allsamma. Absolut. Yes, och sen ska det vara den sämsta skivan då. Det finns några alternativ finns det ju, men det finns väl en skiva som jag aldrig riktigt har fastnat hos mig och som kändes väldigt konstig när den kom, det är Cannibal of Souls. Det finns säkert många som tycker tvärtom, att den är ett mästerverk, men ja, den är konstig den skivan, jag kan inte rå för det alltså. Jag har gett den skivan många chanser och så vidare. Och dels så kom ju skivan under helt fel tid också, det var ju som Reunion Kiss alla var intresserade av då när den kom. Den kom väl våren 96 va? Något sånt där. Släpps den inte då? Nej. Eller 97 kom den, ursäkta mig. Ja, han var väl till och med valk på hösten? Ja, det stämmer nog kanske. Ja, för det var jag till och med glömt av när den nej, kom. Nej, för det var ju efter turnén var färdig. För det var ja, det stämmer. Paul och Gene var ju till och med ute och promoterat den. Det stämmer. Det var nog hösten, ja det kan nog stämma. Ja. Men det kändes ändå som att den här kom helt fel liksom, en osminkad skiva med Kiss. När alla skriker efter sminkade Kiss liksom, och så känns det som att den kom i några år fel också. Den här skivan kanske skulle kommit 94 eller något sånt där, känns det som. Men det jag syns är så väldigt rart med den är att jag som de flesta andra hade ju en bootleg av den länge för. Och jag likte faktiskt bootleggen bättre än det jag gjorde när jag fick det färdiga produkten. Ja, och så var det kanske så också att när väl den färdiga produkten kom ut, då hade ändå alla diehard-fans redan lyssnat på bootleg-varianten. Och då kändes det kanske ännu mindre intressant när just den färdiga produkten kom ut. Ja, men för min del också sådana att när jag fick den bootleg-versionen, så den var så, okej, det var inte världens bästa lyd, men det var nog så röft och sånt. Och det fungerade den, bra. Ja. Den kom 96, va? Gjorde den inte det? Ja. Jo, jag... hvordan var det där, ja? Jag husk, den kom väl allerede på sommaren på nettet. För där husker jag vi lastade någon sån där, vad det som var den gången, sån real audio filer eller ett eller annat sånt som var just var akkurat någon ljudkvalitet, men det husker jag hörte mycket på en dag. Och så jag köpte den på CD i löpte hösten en annan gång. Och det, men det som är så problematiskt för mig med den skiva är att jag syns det är inte bara låtarna, det är den lyden som är så rör. Ljudet är väldigt konstigt på den skivan. Och jag vet inte, det finns liksom inget... Jag vet inte, det finns inget kräm som vi säger i Sverige. Det är liksom inget... Det är för dåligt ljud helt enkelt på skivan, tycker jag. Ja, det, för mig så känns det som jag sitter och hör genom plata genom en sån bomull på öronen. Ja. Det är liksom... Hade du fått den skiva där med Revenge-lyd med de samma låtarna, så tror jag faktiskt jag hade likt den plattan mycket, mycket bättre alltså. Det kan mycket vara så att den skivan hade funkat mycket bättre med mycket, mycket bättre ljud. Mm. Och framförallt för min personliga del, tajmingen på skivan också. Den här skivan kom 94 säger vi, så tror jag att jag hade gillat den mycket mer än när den kom då 97.
För att då var jag inte dugg intresserad av osminkade Kiss, utan då var det liksom sminkade Kiss man var intresserad av. I alla fall jag. Och jag tror det att jag gav den skivan, som jag sa tidigare, ett antal chanser. Men det funkade aldrig. Så att jag, nej. Men det ska bli kul nu ändå, jag ska köpa den på vinyl. Så det ska bli väldigt roligt att få den. För jag tycker faktiskt att omslaget är faktiskt snyggt på den. Ja, är det ingen låt på skiva du är lite svag för i det helt tatt, eller? Childhood's End tycker jag är helt okej. Okej. Finlåten där, när det kommer köer och grejer och sånt. Och den tycker jag är faktiskt helt okej. Ja, för jag syns egentligen Gene-låtene stort sett är rimligt bra på den skiva. Bortsett från Hate, som jag inte liker i det helt tatt. Den synes jeg bare sånn maslått. Det var sånn, ok, nå prøver vi å lage noe som ligner litt på en hold i, og se om det blir like bra, så er det ikke noe bra i det hele tatt. Nei, ikke bra. Men skal jeg faktisk gjøre litt i ærlighetens navn, sier jeg også at det var ganske lenge siden jeg lyssnet på den. Så ja. Jeg skal faktisk ta frem den om dagen og lyssne på den igjen. Kanskje gir den en ny sjans, men nei, altså, nei, men omslaget er ganske snyggt faktisk. Jeg tycker det er en ganske tuff bild, måste jeg säga. Så det er helt ok. Ja. Men jeg må innrømme at jeg har to låter på den skiva som jeg er ikke noe spesielt glad i skiva heller, så, men Gene-låtene synes jeg gjennomsnittlig er sånn rimelig grei kvalitet på. Det låter Gene, det låter ikke som han prøver å gjøre noe annet. Det låter egentlig mer sånn der, de prater om at Carnival Souls er et grunge-album, det har jeg aldri skjønt. Problemet med at de har fått noen grunge-folk for å skru lyden for dem. Mm. Og Paul har sånn tendenser å prøve å få det til å bli litt grunge. Men jeg synes Gene sin låte gjennomsnittlig er bare melodiøs og ligner med nesten mer heller litt mot solalbumet hans nesten, ja, synes jeg, i motsetning. Men jeg synes I Confess synes jeg er en helt fantastisk låt. Den også blir mye ødelagt på grunn av at lyden ikke er spesielt bra. Og så synes jeg I Will Be There er en bra låt, og jeg føler at det er en veldig, veldig ærlig låt fra Paul til sønnen sin, liksom. Det er ikke noe sånn tilgjort sånn som mye annet der. Men skiva også inneholder også den Kiss-låten jeg synes er dårligst av alle Kiss-låter. Samle en Boomerang. Ja, og dårligere enn Putty X in 6 til og med. Og det er faktisk It Never Goes Away. Ja, det är ingen bra låt. Det är det sägaste, tristaste, kipaste, tyngste grejen Kiss någon gång har varit borta, alltså. Ja. Det är som att vakna en morgon och ha ett skikligt ont i huvudet och på fylla, alltså. Skallbank. Ja, skallbanke. Tömmen. Ja, nej, men det är en konstig skiva alltså. Det finns, som du säger, det finns vissa delar som är helt okej, så, men det är för konstigt ljud på skivan och för mycket. Jag vet inte, det känns som att dra lite åt olika håll också, plattan. Och däremot är det ganska intressant nu, för det finns ju faktiskt material, videomaterial från när de spelar in skivan. Finns på YouTube. Det är ganska intressant faktiskt. Det är ganska mycket material, ett ganska långt klipp finns det. Är det mer än det som var på Kissology? Jag tror det, men jag är lite osäker faktiskt. Det kanske är taget direkt från... Det var väldigt länge sedan jag såg det klippet. Så jag är lite osäker, men det är ganska långt klipp, vad jag kan minnas i alla fall. Att det finns. Det kanske är exakt det från Kissology. Jag kommer inte riktigt ihåg faktiskt. Nej, men det är liksom... Det blir lite speciellt när då... Så var jag som har sett så mycket Kiss på... på video sånn, jeg har fant ut at jeg ligger på sånn 1200 DVD-er eller noe sånt, og det er jo liksom, til slutt så husker du faen ikke hva du har og hva du ikke har sett, og så har du 5 versjoner av den konserten, og 4 av den, og så liksom, ja, men den er best. Ja, den har bedre lyd, men den er litt lysere, og så er det den som er litt ditten, og så har du eplepære-versjonen, og så... Ja, det er så. Det er samme nu på Facebook og sånt, der man ser en jækla massa bilder hele tiden. Det er samme sak det, det er nesten hoppløst å komme ihåg hva man har sett og ikke sett. Ja. Ibland så ser du en bild, og så trykker du liksom gilla på den bilden. Ja, og sen forsvinner den jo liksom, va?
Och sen så kommer det en ny bild och till slut vet du inte vad du har sett något. Lager, vilket du liker bäst? Jo, det gör jag. Det gör jag. Men det kommer så mycket bilder hela tiden. Så det är liksom... Ja, det kan vara lite svårt ibland och sådär, komma ihåg vad man har sett och inte sett. Men det jag syns är så morsomt bara att sitta och lagra bilder. För det är som, hvis jag inte ska bruka dem till något sånt som har printrummet eller ett eller annat sånt. Jag ser aldrig på dem igen. Nej, jag gör inte det heller, vet du. Hvis jag har det i en bok så ser jag det. Ja, precis. Det är mycket roligare. Mm. Och det är som sagt, och det, du lagrar bilderna och risken är att de hamnar någonstans. Du knappt vet var de är någonstans och sen så liksom... Och så kanske det är någon bild som du ska ha tag på sen, då hittar du den ändå inte. Så att det är ganska värdelöst det där faktiskt. Där då. Men nu pratar vi om bilder och det var inte det vi skulle göra. Nej, men vi har inte Magnus, så vi manglar ju 10 minuter med ting. Gör det. Alvor tillgi oss, vi har liksom inte förberett detta helt att vi ska vara två. Nej, det blir en ny situation, men jag tyckte faktiskt vi klarade det ganska bra då, måste jag säga. Ja, det går bra. Ja. Men... bare for å komme inn på sånn vi kan jo i forhold til at folk sier at vi er Gene, noen som har sagt at vi er de som elsker Gene og Paul da. Så hvor vil du plassere et sånt som Monster og Sonic Boom og opp i hele det hierarkiet med skiver? Sånn? Jeg tykker de er ganske høyt opp faktisk, måske jeg si, både to, men jeg ranker jo Sonic Boom høyere enn jeg ranker Monster, måske jeg si. Ja. Tykker jeg faktisk. Jag tycker ändå att de är ganska lika soundmässigt, om man säger så, ljudmässigt tycker jag ändå att de är ganska lika varandra de skivorna ändå. Finns väl inga egentligen riktiga toppar och inga riktiga dalar heller. Jag tycker det är ganska jämna plattor båda två. Så finns det ju vissa favoriter naturligtvis, så är det vad jag menar. Du har ju, jag tycker Modern Day Delilah, jag tycker det var en jättebra låt. Jag tyckte de var väldigt bra uppslåt när de körde den på Sonic Boom-turnén. Jag tyckte det funkade skitbra faktiskt. Och ha med den. Ja, det slog mig också när jag hörde på Kiss 40 nå, för när jag hade ett och ett halvt år efter Sonic Boom kom, och jag faktiskt jag tror jag hört på Sonic Boom dagligen alltså. Hela tiden, men efter det så har det efter Monster kom sånt, så har det liksom så har det inte blivit så ofta. Men när jag satt och hört på Kiss 40 så var han fy fan så bra Modern Day Delilah är nå, särskilt när jag har hört lite på en stund. Men jag syns Sonic Boom är relativt mycket jag vill nog sätta Sonic Boom relativt mycket högre än Monster. Jag är enig att det är jämna, men när Sonic Boom kom så för mig så det var så vid sidan av Revenge så var det helt klart den bästa Kiss-skiva sidan i så fall liket upp. Kanske Creatures. Mm. Jag håller med dig. Det var väldigt, och så var det ganska överraskande att de överhuvudtaget gjorde en ny skiva också. Så det blev liksom, det kändes också när de gjorde Sonic Boom så hade de ingen press på sig heller. Nej. Det var ingen som trodde att de skulle göra någon mer skiva. Jag menar, när de var i Sverige 2008 så fick ju till och med Gene frågan att kommer det inte en ny platta liksom? Nej, det kommer ingen ny skiva för det är liksom, det går inte att sälja skivor längre. Och sen så kom det ändå en skiva så att den Sonic Boom, det var ganska, kändes ganska häftigt när skivan kom så. Ja, men jag är helt enig och jag husker första gången jag hörde den, så ja, såklart vi köpte, jag hörde den såklart inte för jag köpte den. Men det var sån, jag bara husker första kvällen jag satt på nett och liksom sån, du får första besked, nu är den ute. Mm. Och så när jag fick tag i den då så var det sån där fan, så bra som detta är hade jag aldrig trott vi skulle greja alltså. Och det är sån, en av Sonic Boom syns jag också har det är mer toppar där än det är på Monster. Monster är mer jämn syns jag. Och sen har du exempel en sån låt som Say Yeah som jag har snackat om tidigare, det är en jättebra låt. Ja. Alltså, funkar ju den väldigt bra live. Där borde de nästan köra jämnt live för att den är liksom, den är jättebra live-låt. Ja, och jag fattar inte att det inte kör All for the Glory. Jag syns All for the Glory är en fan. Jag får nästan lite sån här helicopters feeling av han är på begynnelsen på All for the Glory. Jag syns det är ett helt fantastiskt låt. Ja, det är en bra låt. Ja. Men okej, jag syns att Monster är hacke svagare, men det har med så som jag har sagt för, men den masteringen att jag syns den är så slitsam att höra på ute i rummet. Och det syns jag inte Sonic Boom är alltså. Nej.
Så det är en viss skillnad. Men jag tycker ändå ljud, som att säga, stilmässigt och så, ja, ja. De är ganska lika skivorna. Men det är ju samma land, men allikevel så... Jag har väl liksom känslan att Monster är lite mer metallskiva och Sonic Boom är lite mer rock and roll skiva. Det kan man verkligen säga, absolut. Ja. Det kan man nog säga. Så men jag älskar bägge och jag blev ordentligt glad så du Q&A med Paul från convention i staten. Indianapolis. Ja, så du Q&A. Lite grann har sett, jag har inte sett hela, men där, sett lite grann. Där sa han att han lovte ingenting, då, men lite på samma mått som ett Sonic Boom. Men det virker ju nästan som man egentligen innerst inne har lust att laga en skiva till. Jag hoppas det blir så. Och, ja, det var ganska fräckt faktiskt. Ja, och för min del så säger... Han har ju fått spørsmål för om han vill laga en Paul Stanley-skiva, och det vill han, men jag menar... Vad är det han kan göra som solartist nå som han inte kan göra i Kisa? Ja. Och det känns som han bestämmer ganska mycket i bandet också, så att han kan lika gärna göra en Kissplatta liksom och få ja. Han vill ändå så att säga, va? Så att det känns lite grann så. Ja. Så jag blev nästan glad, eller så var det väldigt mycket spörsmål där som jag syns var otroligt pinligt bara där som där Har det inte lite grann förmågan att bli det med de amerikaner? Så de ställer ju sällan några bra frågor. Jag tycker jo, det är lite grann samma. Men det var så mycket sån där... Åh, det har varit så synd på mig hela livet och det är Kiss som har hållit mig uppe. Ja. Amerikaner ska alltid vinkla allting väldigt personligt hela tiden. Mm. Det kan bli så lite trött på när vi har varit på Kiss Cruise och när det är sådana här Q&A och sådana grejer. Åh, du vet så här, min du vet bla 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 bla, jag träffade min fru på förra cruisen bla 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 liksom, jag blir lite trött på sånt där, det blir för personligt. Istället kör istället bra frågor och sen så liksom ja det. Och jag det syns jag på sista cruisen nå syns jag det hade varit lite flinkare att screena det än de gjorde på Kiss Cruise 2 alltså. Ja, svaren och också både frågan och svaren är mycket bättre på senaste Kiss Cruise när man var på Kiss Cruise 2. Det kan jag hålla med om, mycket mycket bättre. Så ja, vi fick ju inte med det intro när, men jag köpte biljetter till vad heter turnén nu igen? The Heroes den Tour. Den heter så mycket som vad heter den? Är det The Heroes Tour eller ett land sånt? Heter det så? Ett land rart. Ja, ingen bra det är bra okay. Fråga. Men jag ska i så fall till USA se på Kiss. Och det så jag måste få tacka Anne min fru för det jag satt på onsdagen för och sån där ja jag har ju råd till det men det kommer jag aldrig att gå igenom så liksom det är sån är det grejt att jag drar liksom jag bara drar du behöver inte muta eller någonting. Nej. Inga sparbesök eller någonting. Nej, jag bara sa att du ska jag får ju inte dra på krus i år och du ska till London med väninnan din i november liksom. Ja, ah, okej. Okay. Okay. Så då var liksom ja, men detta kostar ju lite mer pengar. så då blir det över på fredag, konsert i Atlantic City på lördag och Camden på söndag och hem igen på måndag. Tight. Ja, det går upp. Ja. Så det går att funka. Ska jag förhoppningsvis få också tagit en middag eller något sånt med Dennis Wollock på fredagen då. Just det. Ja. Kul. Så det är han alltid kul att prata med han alltså. Ja, roligt. Sån nu vi har kommit på sån klämnivå nu så där. Är det så alltså? Ja. Och det är kul för dig. Kul att någon bryr sig eller på att säga. Nej, men det är roligt. Ja, det är kul att det är någon annan än Anna som är klämt mig så. Jag luktar illa. Ja. Nej, men nej, nu har vi syns jag faktiskt verkligen det har ju blivit det blev ju något utan Magnus också. Så det är hopp för att vi grejer att laga något förnuftigt efterpå. Men vi ska gå till nästa segment. Ja, det blir det nerd corner vårt igen. Så wait just a moment. Okej, då är vi tillbaka igen och ja. Då
Da skal jeg vise. Jeg hadde egentlig tenkt å vise noe helt annet, men jeg synes det var litt gøy når vi pratet om dette her, så jeg har opp gjennom årene, jeg har bare tre her nede nå, men jeg har lagd en del Kiss-bøker. Ja, ah, de er frekke. Den fotosession er riktig kul. Og denne første her, det kan vi egentlig ta, det Norman's Hot Run Hell Sessions, Ultimate Norman Seaf Outtake Collection. Det bare jeg som har kalt det selv, altså. Det egentlig... Skal vi se. Om vi har noe... Det veldig... Det ikke så veldig mye stort, da. Men det du har veldig mye... Snygge bilder. Og det her en del av... Der har du en sminke på begge. Just det. Og her... Det var litt vanskelig å se. Og her det bare Outtakes-bilder hvor han har sminke på halve. Skal vi se om... Bare ta det store her. Her det også... Bare Outtakes hvor han på halve. Det det som havna i det promo... Det stemmer. Og de er riktig, riktig snygge de bildene. Det veldig mye som rimelig likt her. Så her ser du hvor gøy de egentlig hadde den perioden. Her ligger de bare på gulv og ler. Amen. Vet inte hur man ska tolka det riktigt, men ja. Ja, men det her ser du altså, de driver og prøver å holde hverandre, det ramler og det detter, og det ser bare helt... Nei, det er frekke bilder. Så, det som så kult at det virker bare som han har tatt bilder sånn... Hela tiden, ja. Ja, så som du ser, det ikke akkurat... Hvis du ser Gene her, det ikke akkurat typisk sånne bilder. Han står jo bare og danser og... Når kom den boken? Når jeg lagde den? Ja. Jeg lagde vel den her for en 4-5 år siden når jeg begynte å lage Kiss-bøker i iPhoto på Mac'en. Just det. Så nå har det jo mulig. Hadde jeg gjort disse greiene i dag, så hadde jeg sikkert gjort litt mer selv. Ja. Her har du jo faktisk noen bilder hvor du ser Ace fra front, da. Just det, de er frekke noen bilder, da. Og der ser du at han har sminke på halve. Ja, jeg er med. Så... Hva det som blir gøy her? Så er det en del av... Just det. Og den har man jo sett. Jajamän, den på Ace er frekt der, altså. Ja. Det riktig skikkelig. Ja, det ene der jo... var det ikke Kiss Alive Forever det ene bildet var? Mm. Så er det... Just det. Pita. Ja, det er snyggt. Det er frekka bilder. Sånn, alle... Kan ikke begynne å si at I love pita, but... Så er det masse her. Her er det også masse, men det litt sånn vanskelig å se fra selve session for skiva. Precis. De bildene har mulighet til å ta mye større. Ja, men det er veldig dårlig kvalitet på dem. For det tatt fra... For noen av de bildene har mulighet til å ha haft noen affisje eller noe. Det var ganske heftig. Det vel noen få... Her ser det noen få som har tatt opp, da. Just det. Skal vi se, så... Nei, jeg tok ikke med noen fargebilder i denne her. Jo, ja. Jo, ja. Det bare, men det er vel bare det samme som var på Norman Seaf-siten. Mm. Det er jævlig kule bilder. Ja, det blir det. Så, men jeg har jo også lagd noen... Hvem det her, da? Europa... Dette... Europa 2009-2010, er det litt sånn. Ok. Jeg synes det er jævlig kult å lage sånne bilder, så nei, bøker selv, altså. Ja, det er ingenting jeg har pysslet med, men ja, det er frekt. Ja, for det liksom noen poeng, og særlig, du ser jo kanskje ikke så veldig godt det, men det Ja, jeg ser. Håkon. Ja, Håkon. Glemme. Ja. Fin mann. Men det jo også bare, Håkon tar bare ekstremt mye bra bilder, altså. Jeg gjør det, ja.
Så her er det jo, her er masse fra meet and greet i Trondheim. Ah, cool. Det var jævlig kult meet and greet, altså. Oh, ja. Ja, det var, var 10-15 mennesker der inne og sånt. Oi, sånn. Ja, det er heftig. Det gikk fort da, men det var veldig hyggelig allikevel. Men, ja. Men Håkon har også levert veldig mye bilder sammen til Niklas, som har brukt i... Destroyer, ja, just det. Jag har aldrig haft någon riktig ro att ta bilder. Jag har aldrig riktigt orkat göra det. Så jag har inte tagit alls mycket bilder på Kiss egentligen, om man säger så. Det har jag aldrig riktigt brytt mig om det faktiskt. Ja, jag syns faktiskt det är väldigt kul därför jag har haft enkelt nu lägger jag bort böckerna, men jag har haft enkelt sådana konserter vi har gjort det väldigt med. Du får ett helt annat fokus alltså. Ja, ja, visst. Men jag har också filmat en del och det liker jag inte. Jag är inte någon speciellt glad i filmen för det är bara slitsamt att stå och hålla. Ja, det blir väldigt jobbigt. Men det att ta bilder, det där och liksom att få, du får liksom en ramma in ting där och där och så får du den, det är en helt annan upplevelse för det är, det blir lite som att sitta och se en jävligt bra Kiss-bok samtidigt som hör på jävligt bra musik. Ja, ja, visst. Ja, det är sant. Men det där att stå med videokamera och filma, det är bara slitsamt alltså. Ja, det är ganska jobbigt så med. Så det är liksom varje konsert vad jag har filmat så har jag stort sett liksom filmat 4-5 låter och så följer jag hela med på ting. Mm. Men det var i så fall var lite kosevis fram så ska jag heller finna fram något lite mer speciellt nästa gång. Ja, ska försöka hitta någonting också. Så men jag syns det gick nog så bra, Magnus vad säger, men nog så bra Alexander. Ja, ja, visst. Jep. Så håper jeg folk koser seg med det som er, og så er vi i så fall tilbake sånn, midten av juni en gang, hvis ikke vi finner, ikke vær 100% sikker, det kan hende at vi greier å finne en eller annen løsning sånn at vi får tatt opp, men vi holder det litt åpent så, for det er litt svårt å vite i nuläget når det kan bli. Ja, det är liksom inte att inte vi har lust att spela in någon den perioden här, men det är sån, vi har liv, vi har familjer och sånting och vi må liksom putta disse podcasterna runt disse tingene. Så men jag syns detta har varit väldigt gøy. Jag har fått ett lite annat förhåll till det att vara fan och i förhåll till det att sitta och prata sånt som det är en gång i veckan, jag syns det är jättegrej alltså. Sen är det kul att göra lite kreativa saker också och liksom det går ju att göra så mycket runt Kiss också med allting. Det är väldigt kul faktiskt då. Ja, ja. Det var en anledning till att jag började med mina utställningar en gång i tiden och sånt. Det var just det att det är kul att göra kreativa saker och man kan göra väldigt mycket med Kiss, så att det är väldigt väldigt roligt. Det är sant. Mm. Men då hoppas vi nästa gång att hvis vi ikke får til noe før vi tilbake, så blir det nok bare vi to. Hvis vi ikke får koblet opp Magnus fra Jalalabad, hvor jeg også skal. Ja, just det. Det er sånn, vi skal ned og ta med familien ned og forhandle i Syria. Der. Så, ja, just det. Det er 14 dager i Syria. Just det. Ja, men det blir sikkert bra. Det blir kjempebra. Men ja, dere får kose dere med... Neste her nå er Nils og Alexanders versjon av Beth. Yeah. Ha det bra til neste gang! Stay kissing! 'Magnus, I hear you calling, but I can't come home right now. Me and the boys are playing. And I just can't find the sound. Just a few more hours, and I'll be right home to you. Magnus, I hear you calling. Magnus, what could I do? Ooh.
jungle.